Klippet presenteras av Kalix Maskiner, Exentus Biluthyrning, Nyab och Norrvakt. Ja, välkommen till presskonferensen efter Luleå och Frölunda. Roger Rönnberg, hur ser du tillbaka på kvällens match? Nej, men det är både och. Jag tycker vi överlag gör en bra bortamatch. Men jag tycker att vi är ganska slarviga idag i några delar av matchen, i några situationer. Både slarviga med pucken så att Luleå får chans att vända på oss lite för enkelt. Så lite småslarv. Och det, vi får inte det här riktiga koncentrationen som jag tycker man behöver för att riktigt få ur maxpotential av sitt lag. Och det gör att det är några studsar som avgör vem som vinner eller förlorar den här matchen. Att den blir väldigt jämnt till slut. Jag tycker inte vi är uppe och touchar riktigt där vi vill och behöver vara. Det är glad över en sån här match. Det är Frasses spel i mål. Han vinner ytterligare en match för oss. Jätteviktigt att ha två målvakter som kan vinna matchen när vi går in i slutspel. Jag är nöjd över att Sundin fick göra sin första poäng i SHL. Jag är nöjd med att Torell börjar se ut som den Torell vi värvade. Han har jobbat oerhört hårt för att komma tillbaka efter skadeperiod. Och jag är nöjd med att Malte till slut bestämde sig för att skjuta. Jag tycker han passade bort varenda läge innan. Så det är väl det som jag är glad över. Sen är det en jämn och tajt match. Är det någon som har någon fråga till Roger? Henrik, hur ser du tillbaka på kvällens match? Jag tycker att vi startar matchen helt okej. Första perioden det är en jämn period, men jag tycker vi det är en bra period från våran sida. Andra perioden däremot är vi inte alls nöjda med vårt spel. Slarvigt passningsspel, vi är mycket stillastående. Frölunda får komma ner och ha mycket tid i våran zon. Jag tycker inte kanske de skapar speciellt mycket, men de får mycket zontid och vi får spela väldigt mycket utan pucken. Tycker även tredje perioden startar likadant fram till att vi gör 2-2. Och från 2-2 och framåt så tycker jag det är vår bästa del i matchen. Och ja, då sticker Frölunda upp och gör 3-2 målet. Så det kändes väl lite surt. Vi hade några lägen där vi hade kunnat ta i ledningen. Men han är skicklig med alltid när han får lägena. Och då small det där 3-2. Och sen efter det så ja, vi hade väl någon chans kanske att kvittera. Men 35 minuter, bra match. Man måste göra 60 minuter mot ett bra motstånd och det gjorde vi inte idag. Fråga till Henrik. Ja, alltså mål betyder mycket, det vet man ju. Men hur kan det skilja så extremt mycket energimässigt från era spelare om vi jämför liksom andra perioder och inledningen av tredje när ni gör redan kvittering? För ni blir ju ett helt annat lag. Varför kan ni inte få fram det annars i match? Ja Jesper, hade jag det svaret då hade jag nog kanske sagt det innan matchen där. Men jag förstår din fråga och det är klart, det är mycket psykologi i det. Man får in en puck och man får publiken i ryggen och man dras med. Och publiken har vi i och för sig i ryggen hela tiden, så att det ska inte vara en faktor så. Men en bra fråga som jag inte har något riktigt bra svar på. Jag önskar jag hade det, för då tror jag hade kanske varit rik. Fler frågor? Tack så mycket.